Då var det all dags igen då på Kurbergs YouTube-kanal. Vi har något nytt här från, eller nej, jag har druckit öl från dem förut. Men det är i alla fall från Örebro Brygghus. Och här ser ni fabriken, så ser Örebro Brygghus ut faktiskt. Och Brygghuset är då från Örebro, inte så konstigt. 6% kommer den in på. Förvaras kallt. Bäst för ja, nästan ett år framåt. Men som sagt, såna här öl ska ju drickas så fort som möjligt. Inte om ett år. För om ett år kommer den smaka dåligt. Kostar 44,90. Så det är ett... ja, det är en premiumpris skulle jag vilja säga. På en sån här typ av öl. De skriver på Systembolaget att det är India Pale Ale. Och... på Untappd så skriver de IPA American. Och så när man läser vad som står här, det här heter The Tryouts. Den här serien som de kör. Det finns olika i den här serien. Till exempel The Tryouts. Finns det den här också. Det här är en annat. Men det är någon serie de kör med. Aldrig testat den. Ska bli kul att testa. Så, The Tryouts, men IPA, Simcoe och Moutere. Och Simcoe, amerikansk humle. Moutere är en nyzeeländskt humle. Aldrig druckit någonting med den kombinationen faktiskt i ölvärlden. Så det ska bli lite spännande att testa. Så då kör vi igång direkt här och öppnar den här fantastiskt röda burken. Se vad de har att komma med. Det är spännande att smaka olika typer av humlekombinationer. Ljus. Vätska. Väldigt ljus. Fin. Jag gillar det. Ser ut som en New England. Kan vara en West Coast också. Oj. Var det så mycket sediment där inne? Ja, det kom. Det kom en hel del gästfällning. Intressant, jag skakade ju den här för inte så länge sedan. Men okej då, intressant. Då betyder att den här kan vara väldigt mycket smakig. Så The Tryouts. Den röda burken. Och den röda burken är Simcoe och Moutere. Nice. Färgmässigt väldigt gul, väldigt hazy. Ser riktigt fräsch ut. Ett finger på skumkronan. Det är inte så mycket kolsyra. Medelfyllig. Eller inte medelfyllig. Den ser medelfyllig ut faktiskt. Bara av att titta på den. Den ser liksom bara fyllig ut. Intressant. Skumkronan är dessutom... den är ju tjock och fin. Men nu har jag snurrat lite på den. Men... den är väldigt hazy, man ser inte riktigt kolsyran, men det är små och medelstora bubblor på den här, så det är intressant. Okej, vi tar och doftar. Alltså gästfällningen är där på botten också. Vi tar och doftar. Ja, så den här har mera så här grapefruktdofter, typ till exempel som vad heter deras humle från Nya Zeelands, vad fan heter den? Sauvignon. Nej. Herregud, jag har blivit dement. Humlesorten. Sauvignon. Inte blank. Sauvignon. Ah, skitsamma, jag har blivit dement. Skitsamma. Nelson. Ja, den doftar lite som Nelson. Nelson Sauvignon. Lite barrigt. Lite skogigt. Milt. Den doftar väldigt milt. Det doftar väldigt fräscht, milda toner, friskt men fräscht. Inga sunkiga dofter, utan den doftar jävligt, jävligt nice faktiskt. Kan vara att jag har skakat burken, när gästen får blandas med vätskan och när den delas upp, liksom när den blir liksom mera hazy, när du skapar en mer hazy dryck, du får en mera fyllig doft. Alltså den är mer...
behaglig. Den är mer molnigt. Alltså det är som att du doftar på moln. Ja, nej men den har väl lite söta frukter av någon typ av persika, aprikos, lite grann. Vi kör, skål. Ja visst, den här var ju jättetrevlig. Jättetrevlig. Bra mouthfeel. Medelfyllig. Medelbäsk. Jag skulle vilja säga att det här är mer en amerikansk IPA, alltså mera West Coast i smaken. Det ser ut som en New England. Den har en relativt bra maltkropp ändå. Bra maltkropp. Den här var riktigt trevlig faktiskt. Den är fräsch. Den har mycket bra beska. Tallbeskan kommer upp nu. Tallkådan kommer upp nu. Men den är även grapefruktskalsbeska. Den har blodapelsinskalsbeska. Blodgrapesbeska. Även det köttiga köttet från dessa frukter. Väldigt trevlig. Väldigt hazy. Kvalitetsöl skulle jag vilja säga. Det här är definitivt en kvalitetsöl. Första gången jag testade den här serien. Simco och Muttere. Beskan är så powerful. Jag känner hur den bara ökar. Jättefräsch, god. Den går nästan lite till det syrliga hållet, men ändå inte så att den är perfekt. Den har lite syrlighet. Men det passar den, för den tar fram liksom lite passionsfrukt i den här. Den är lite pepprig. Lite pepprig. Peppriga blad som finns här inne. Skumkronan kanske skulle ha varit lite bättre. Kanske lite mer havre, för lite ännu mer mouthfeel. Mera av den här havregrynsgröten vill vi ha. Men den här är ju, alltså vad ska jag säga. Den här är absolut inte dålig. Den här förvånade mig att den här var så pass hög kvalitet. Och att jag aldrig hört talas om det. Men det här är definitivt inte en New England. Det här är för mig en väldigt kraftig East Coast. Snarare typ East Coast. Det ser ut som East Coast. Men den har hög beska. Mycket hög beska. Den har knappt någon sötma alls. Så det här är för folk som gillar hög beska och lite sötma. Medelfyllig. Som sagt, gillar ni hög beska så kommer ni älska den här från Örebro Brygghus. Den röda, ursäkta jag bara börjar hicka här. Kostar 44,90. Ja, den kan kosta 44,90 för att det är sån kvalitet på den här. Ja, nej men ändå trots att den inte har sötma så har den ändå lite milda, fruktiga karaktärer. Ananas och grapefruktkött. Jättetrevlig, skithög beska skulle jag vilja säga. Den ökar hela tiden. Beskan är ordentligt kraftig på den här, men på ett jävligt trevligt sätt. Så det är bara att hugga i. Som sagt, det var 6% på den här också. Det får man inte glömma bort, att det är 6% så att alkoholhalten är definitivt helt dold. Den finns inte där. Så den är hög drinkability och det är perfekt, det vill man ha. Man vill inte ha alkoholhaltiga drycker och det ska smaka alkohol. Den här är perfekt, bra på alla sätt. Jag tycker den här förtjänar minst en 4. Det är någonting svart där inne. Det vill man inte ha, någonting svart. För jävligt. Vad fan är det för någonting? Ja, det kanske är en barr. Skitsamma, vad ska den få i betyg? Den har fått en 3,71 på Untappd. De skriver på Untappd, en kraftigt humlad IPA där Simco och Muttere möter en stadig maltbas. Jag håller med. Det gör det faktiskt. Simcos toner av passionsfrukt, ja. Aprikoser finns, ja. Tall. Ja, det håller jag med. Möter nyzeeländska Mutteres toner av tropiska frukter och grape. Absolut. Verdant jäst lyfter fram de tropiska humlesmakerna ytterligare och bygger på kroppen.
Ja, de har faktiskt varit ärliga med hela beskrivningen. Jag tycker att den här är en perfekt fyra. Så jag ger den en 4 av 5 på Untappd och det förtjänar den verkligen. Ni som gillar hög beska men ändå en schysst amerikansk West Coast IPA så kommer ni digga den här. Fast den här är superhumlad så det här blir ju alltså en East Coast. Det var allt för mig, tack för att ni tittade och så ses vi igen. Ha det bra, hej!